Välkommen till Tomtuns TV Västprogram. Idag har vi tre stycken program. Ett från Borås konstmuseum med konstnärerna Lars Lerin och Kari Palmqvist. Vi har ett program med intervjuer med deltagare från det europeiska kulturparlamentet. Och vi har i det programmet också en intervju med Helena Nyhus från Göteborgs kommun. Men först börjar vi med bandy. Guys mot Motala.